Är det här rätt eller bara typ så här, är jag galen? Varför har du ljugit för mig? Jag trodde du var tjej. Jag tyckte du var söt. Jag kände någonstans att de förlorar ju sin dotter i det här ögonblicket. Jag var 15 år och blev outad på ett event, så jag skrev ett inlägg på sociala medier för att take back my power in some sense. Jag började i en väldigt tidig ålder uttrycka mig genom kläder och genom smink. Och jag insåg ganska fort också att jag inte ville leva som kille. Jag växte också upp i en väldigt liten stad mitt i småländska skogarna. Inte alls normaliserat. Folk hade alltid någonting att säga. Så det resulterade i en lite jobbig skolgång för mig. Så i högstadiet bytte jag skola till en i en större stad. Och många gånger där så antog folk att jag var född tjej. Så jag tog det tillfället i akt att få leva lite in my Hannah Montana moment. Under tiden jag håller på att bearbeta alla dessa tankar och känslor så ska jag på ett 3-dagarsevent. Jag ska åka dit och träffa mina kompisar där. But little did I know att jag skulle träffa på en bekant ifrån min hemstad. Och till en början gick det också okej. Tills en kille i det här gänget som vi hade träffat gemensamt uttryckte sig att han fann mig attraktiv. Och då så bestämde hon sig för att outa mig. Och det var då han sa till varför har du ljugit för mig? Jag trodde du var tjej. Jag tyckte du var söt. Han ansåg ju att jag behövde säga det till honom för att han skulle kunna välja. Och helt plötsligt kände jag mig väldigt cornered, blottad. Så det blev ju verkligen så här att hela världen sväljer mig typ. Och sen så gick han ju vidare. Det var även då jag märkte att han hade ju berättat vidare till andra som jag också träffat. Och då blev det ju liksom en grej. Folk stod och pratade. Jag hörde till och med där transan. Och så jag åker hem och jag bestämmer mig för att aldrig någonsin låta någon få mig att känna så igen eller kunna utsätta mig för det. Jag satte mig ner och skrev ett inlägg på sociala medier. Jag är trans. Antingen accepterar ni det eller inte. För att jag älskar mig själv. Och ni kan inte ta det ifrån mig. Måste man komma ut? Jag tycker inte man måste komma ut. Men jag vet att jag kände att jag behövde komma ut för att jag håller mina egna tyglar. Att jag bestämmer själv liksom över mitt liv. Och då kan ingen annan försöka göra en situation av det som den här. Därför är jag alltid väldigt öppen med att jag är trans. Det hela började väl med att jag hade tankar om min könsidentitet och jag kände inte att jag passade in där liksom samhället tänkte att jag skulle passa in. En person i min parallellklass när jag gick i 6:an kom ut på fredagen och våran lärare läste upp ett papper där de förklarade att okej, den här personen heter så här nu och det är en kille. Och sen tänkte jag på helgen att men nu kan jag ta chansen också komma ut. Jag skrev ett sms till mina föräldrar. Jag var på mitt rum så skrev jag hur jag kände. Jag heter Adam nu. Jag är en kille. Typ förlåt. Som att det skulle vara något negativt. Det som att det var väldigt laddat. Att prata om det här kände jag inom mig. Jag hoppas typ att ni älskar mig lika mycket för den jag är nu som igår. Ja, men det kändes lite tabubelagt och man vill inte göra sina föräldrar besvikna. Och jag kände någonstans att de förlorar ju sin dotter i det här ögonblicket. Det var mycket rädsla. Och sen så barrikerade jag igen min dörr med en bokhylla och låste dörren. Bara landade i att jag hade berättat för mina föräldrar att jag inte längre var deras dotter utan deras son. Dagen efter gick jag upp och jag pratade med min mamma. Vi pratade lite om livet och hur jag känner och sånt där. Och hon försökte få en förståelse, tror jag, mer än smset. Alltså det är klart att det är jobbigt att man ska komma ut och man ska behöva komma ut från första början. Men det man måste komma ihåg är att du kommer ut för din egen skull. Så man ska göra det som känns bäst för en själv oavsett om det känns jobbigt eller inte. Jag fick ju svar på smset och då skrev de något i stil med typ vi älskar dig oavsett. Jag kom ju ut då till min mamma under sommarlovet i juli.
Och sen då skulle jag börja i skolan sen i ungefär augusti. I 6:an skulle jag börja då. Alltså jag kom ju dit första dagen. Vi hade liksom jättetjejiga kläder på mig. Och jag har ju alltid haft långt hår, men det var liksom längre stylat liksom på ett mer kvinnligt sätt, antar jag. Men då var det så att mamma hade haft kontakt med kuratorn på skolan. Så vi ställde oss framför min klass. Och kuratorn sa så här, ja, nu vill den här personen bli kallad för Liv. Och hon och henne, och det är en tjej nu. Och det var liksom inget problem med det alls. Det var ingen som sa emot. Alla bara nickade och sa okej då. Men sen när jag kom in i högstadiet, när jag började ungefär 7:an, då började det lite mer sådär, egentligen både från lärare och elever, att folk kunde slänga ut kommentarer eller säga något opassande. Skrika mitt gamla namn i korridorerna till mig. Eller skrika du är en kille. Jag har ju alltid liksom, men som vetat att det är någonting, inte fel med mig, men att det är någonting annat med, alltså annorlunda med mig. För att jag kommer ihåg när jag var typ 3, det var typ då först jag insåg att jag inte var en tjej. För att jag tänkte ju liksom så här, men varför får inte jag leka med dockor som alla andra tjejer? För att alltså, det var min pappa, han var ganska emot det så här, nej du ska spela fotboll. Du ska inte sitta och leka med dockor med alla andra tjejer. Och jag fattade liksom inte varför förrän jag insåg att jag är en kille. Sen när jag var ungefär 10-ish, det var väl då jag insåg vad trans var för någonting. Jag hade hört om det på nätet, jag hade sett någon dokumentär. Och då handlade det om transbarn. Och då var det så här, okej, det där är ju jag. Måste man komma ut? Jag tycker att komma ut är en väldigt fin grej. Det är som att man blir på nytt född egentligen, kan man väl säga, som transperson. Jag är väldigt ledsen att det har sån stigma kring sig. Att det ska vara en sån stor grej som oftast kanske slutar i inte jättebra saker. Och jag tycker det är väldigt fel. Jag tycker att alltså, oavsett vad så ska ju speciellt ens föräldrar acceptera och liksom älska sitt barn, såklart.